varmt välkomna hit till psykologiscenen där det är dags för programpunkten Effektiva strategier för vuxna med autism med Katarina Sörngård. Välkommen! Tack, tack! Jättekul att vara här och jag ska presentera något så ovanligt som en självhjälpsbok för personer som har autism. Och då en högfungerande form av autism, det som ofta kallas för Aspergers syndrom. Eller kanske inte ens en diagnos, men en del drag som man kan ha om man har autism. Eller nästan autism om jag säger så. Det har skrivits mycket för professionella och för närstående. Men väldigt lite till själva målgruppen. Och det beror nog på att det här är ett extremt brett tillstånd. Det kan förekomma hos personer som har en ganska låg funktionsnivå. Kanske saknar språk helt och hållet och bor på ett gruppboende. Till personer som har en förhållandevis hög funktion, utbildning, arbete, kanske till och med familj. Och den här senare gruppen har man egentligen förstått på senare tid att den finns. Och även där kan man ha ganska stora utmaningar för att få livet att fungera, att få relationer att fungera, arbetsliv att fungera. Och det är till dem den här boken riktar sig. Jag tror också att den kan vara användbar för professionella som vill få idéer och tips om hur man kan hjälpa, men också för närstående runt omkring. Och den här boken strävar efter att ge information i första hand, fakta, så att man ska känna att man förstår sitt eget tillstånd. För jag tänker att kunskap är makt. Har man kunskap kan man be om hjälp. Man vet vad man har för rättigheter. Och man behöver inte heller låta sig luras av myter som florerar i samhället. Men sen består den till största delen av strategier som man kan använda sig av för att få livet att fungera bättre. Och det är ganska hands-on. Jag visar ganska tydligt hur man kan göra. Och till min hjälp tar jag 4 patienter som har gått hos mig. 4 personer som finns i verkligheten, men förstås omarbetade som man inte ska kunna känna igen dem. Som delar med sig av hur det har gått till när de använt sig av strategierna som jag presenterar i den här boken. Och de första strategierna som jag tar upp, det har med känslor att göra. För känslor är ett svårt kapitel om man har autism. Och jag tänker så här, om ni alla som sitter här bara under några sekunder funderar över vad känner ni just nu i den här sekunden? Vad har ni för känsla? För några av er är det här kanske lätt. Kanske lite stressade. Ni fick jäkta för att hitta mycket folk. Någon kanske är jättehungrig. Klockan är lunchtid. Ni har inte hunnit äta. Någon annan kanske är lite euforisk. Ni har träffat er favoritförfattare i någon monter här och det känns jättehäftigt. Fick boken signerad. Men jag tror för de flesta av er så vet ni inte riktigt. Det är inte så himla lätt att svara på vad man känner. För känslor är ganska komplicerat. Till och med lite mer komplext än vad vi vill tro och även om man inte har autism. För vad är känslor? Var känner man dem? Var finns de? Ja, dels är det förstås så att de finns i våra kroppar. Det är många kroppsliga sensationer. Det kan vara kroppstemperaturen som ändras, hjärtat som slår lite snabbare, en ilning i magtrakten, sådana saker. Och de här kroppsliga sensationerna är som råmaterialet i våra känslor. Men det är inte allt. Och om vi tänker på när ni lyssnar på ett främmande språk som ni inte kan alls. Inte engelska, utan helt främmande språk. Ta japanska, kinesiska, något sånt. När ni lyssnar på det så är det ju bara som en ljudmatta som kommer emot er. Ni hör inte var orden börjar och slutar. Det har ingen betydelse. När ni hör ett modersmål däremot så har ju eran hjärna tankat ner mängder av begrepp. Så det är inte bara en ljudmatta längre som kommer emot oss. Utan väldigt snabbt kan hjärnan kategorisera de här ljudvågorna i ord, begrepp som betyder något, som skapar mening.
Och på ett liknande sätt är det faktiskt med känslor. Vi har i vår hjärna ett område som skannar av kroppen hela tiden, vad som händer på insidan, alla de här kroppsliga sensationerna. Och tillsammans med alla de begrepp vi har för känslor så kan hjärnan blixtsnabbt koda av någonting som en känsla och skapa mening, för det är det känslor gör. De skapar mening så vi förstår vad vi är med om. Och de ger också ledtrådar till vad vi faktiskt behöver. Om vi behöver lugna ner oss lite grann till exempel, om vi är stressade. Det här är svårt om man har autism. Det kan vara svårt på nivån att känna vad som händer i kroppen. Men det kan vara så också att man inte känner så mycket i kroppen. Den är inställd på en lägre volym kanske. Eller en så hög volym att det bara skriker på insidan. Eller att det är svårt att koppla ihop de här begreppen med det som händer inuti. Och det får konsekvenser. För får man svårt med känslor och veta vad man känner, då får man svårt att veta vad man behöver, tillfredsställa sina behov, be om hjälp, men också fatta beslut, välja, veta när någonting är färdigt. Och det här har många med autism mycket svårt för, och det förstår ni att då blir det komplicerat i livet. Därför tar jag upp många strategier som man kan bli bättre på att känna igen sina känslor, men också hur kan man göra om man behöver be om hjälp, fatta beslut, välja och så. Många vet ju att människor med autism har svårt med sociala relationer och kommunikation. Och så är det för de flesta. Har man en högfungerande form av autism har man ju inte svårt att prata. Man har ett rikt ordförråd och så. Men kommunikation är ju inte bara ord. Det är ju inte bara vad vi säger, utan kanske framförallt hur vi säger det. Hur vi betonar, satsmelodi, gester, mimik, ögonkontakt, allting sånt. Men inte bara det, utan faktiskt också vilket sammanhang det sagda sägs i. Det spelar jättestor roll för hur någonting ska uppfattas. Om ni tänker på ett gäng unga vuxna som sitter och fikar och sen börjar de prata om att det börjar bli dags att ta körkort nu, vi är så gamla. Det är lite jobbigt det här med körkort, vi måste börja med det nu. Och så frågar Lisa Kalle, har du körkort? Ja. Ja, det är bara svar på frågan om man har körkort. Men om samma gäng ungdomar sitter och de ska åka på en väldigt rolig fest. Det är ganska långt bort. De måste ha någon som kör så de kan ta sig dit. De vill nog gärna ta sig ett glas och sådär, va. Och så frågar Lisa Kalle, har du körkort? Då betyder det här något mer. För det betyder, kan du tänka dig vara chaufför? Kan du tänka dig avstå från alkohol så vi andra kan ha kul? Och förstår man inte det i den frågan, alltså under texten, då är det ju öppet för väldigt mycket missförstånd. Och det här är ju livet otroligt fullt av. Så jag presenterar metoder som man kan träna på att ta andra människors perspektiv till exempel. Men också hur man kan behöva förstärka sin kommunikation på olika sätt. Med ganska små medel egentligen som kan göra stor skillnad och förhindra missförstånd, misstag av olika saker, förhindra att konflikter uppstår när man missförstår varandra. Många med autism har också svårt att starta samtal, börja prata med någon. Det här small talks, det är svårt. Och att hålla igång samtal över tid, driva det framåt. När den andra blir tyst, då blir det tyst. Man kan också ha väldigt svårt att starta relationer. Och lyckas man få en relation att börja, en vänskaps bekant som blir en vän, så kan det vara svårt att odla den relationen och få den att fortsätta. Och därför tar jag också upp strategier i boken hur man faktiskt kan göra sånt. Hur kan man bli bättre på att hålla igång ett samtal och få det att flyta på naturligt? Hur gör människor som odlar sina relationer? Hur går det egentligen till? Jag presenterar det på ganska konkreta sätt. Många tror ju att personer med autism inte kan ha kärleksrelationer, familjeförhållanden. Och det är klart att det är många som inte har det. Men det finns också många som faktiskt har det. Och får det att fungera. Men relationer där en har autism och den andra inte har det har sina speciella utmaningar. Och man kan behöva hjälp för att förstå varandra.
Ett vanligt fenomen är att den som inte har autism inte känner sig sedd och bekräftad. Och tänker att det beror på att den andra inte älskar den. Och så behöver det inte alls vara, utan det kan handla om att vi har olika sätt att kommunicera sådana känslor. Och jag försöker faktiskt visa hur kan man bli bättre på det. På ett konkret och användbart sätt. Många med autism vill att saker ska vara som det brukar. Man gör gärna saker på samma sätt. Man uppskattar inte förändringar. Förändringar leder till stress, ångest, oro. Och det är egentligen inte alls så konstigt om man förstår vad det här kan bottna i. Om ni tänker på när ni skulle ta körkort första gången. Eller lära er dansa, klättra, dyka, någonting sånt komplext. Så i början tror jag att ni var tvungna att vara fullständigt uppmärksamma på det här. Helt och hållet koncentrerade. Ni kunde inte tänka på något annat. Vad ni skulle äta till middag eller någonting sånt. Utan det var det som gällde. Och det tog energi. Ni blev trötta. Det är därför körlektioner är ganska korta. För man blir väldigt trött av dem. Sen när man har lärt sig att köra bil till exempel. Då går det jättefort. Man automatiserar det. Man behöver inte tänka på själva körandet. Man kan tänka på helt andra saker. Och så här är det ju naturligtvis även för personer med autism till viss del. Men det här att automatisera är en mycket svårare process. Och vissa saker verkar man inte automatisera. Det blir inte lika enkelt och smidigt, utan det tar fortfarande väldigt mycket energi. Och det kanske är som om det är första gången jag plockar ur diskmaskinen, varje gång jag plockar ur diskmaskinen. Eller första gången som jag tar mig till jobbet, varje gång jag tar mig till jobbet. Och det här kräver ju otroligt mycket energi. Och det är inte konstigt om man blir utmattad om man har ett sånt fungerande. Och det är inte heller konstigt om man då gärna vill göra på samma sätt. När man väl har hittat ett sätt som fungerar, jag har kontroll, jag känner mig trygg, jag vet att det går. Då är det inte konstigt att man fortsätter att göra så. Och om någon föreslår att man ska göra på ett helt annat sätt, att man då blir väldigt stressad och nervös och orolig. Det är inte så märkligt egentligen. Men det här behöver förstås inte vara problematiskt. Men det leder till vissa begränsningar. Om man aldrig gör nya saker så missar man ju mycket i livet. Mycket som är viktigt, som kan ge glädje, som kan ge livskvalitet. Och det är ju sorgligt om man skulle gå miste om sådana saker som kanske skulle ha betytt mycket för en. Och faktum är att många med autism verkligen har lärt sig saker som de värdesätter att göra också uppskattar det när de väl har lärt sig det. Därför presenterar jag en del strategier med vars hjälp man då kan utvidga sin bekvämlighetszon, sakta men säkert våga göra på andra sätt. Det finns också ett annat fenomen hos personer med autism och särskilt hos dem med en högre funktion skulle jag vilja säga. Och det är ett slags kanske perfektionistiskt drag. Att det bara är det perfekta som duger. Det är som man har en mall för hur det ska vara mer exakt. Och är det inte exakt så så känns det fel. Det känns dåligt. Man mår dåligt också av det. Och ofta är man lika perfektionistisk när det gäller ens egna prestationer och det man ska göra som när det gäller andras prestationer, hur de ska vara mot en och så. Och här kan det ske många krockar med omgivningen. Och om man tänker att det här kan kombineras med ett ofta väldigt utpräglat drag att vara skicklig på att lägga märke till detaljer, små detaljer som förändras, så kan det leda till att man nästan blir som en felsökningsmaskin. Det är som alla fel och misstag framträder som i fluorescerande ljus så här. Och det går inte att inte se dem. Och när det är så påträngande så är det också väldigt svårt att inte påpeka det här. Och det är ju lätt att förstå att den här egenskapen är ju en stor tillgång i vissa sammanhang. Sitter man på SOS Alarm till exempel eller kontrolltornet på Arlanda eller Forsmark, då är det ju fantastiskt bra att ha den här förmågan.
Men när man sitter i en situation och ska börja odla en relation med någon, eller man är ny på ett arbete och ska skapa nya relationer, då kan lätt det här uppfattas som ett kritiserande drag som snarare skapar dålig stämning och inte gör att andra människor kommer en närmare. Därför kan det vara viktigt att man får förståelse för det här draget själv, så man kan slipa av det lite grann, förstå när det är bra användare och när man kanske ska försöka hålla igen och bromsa. Och jag beskriver faktiskt hur man kan göra det här. Så den här boken innehåller mycket information, mycket strategier, och min förhoppning är att läsaren ska förstås känna igen sig, men lära sig något nytt och identifiera vad är det som jag har svårt för, vad kan jag göra åt de här sakerna, och inte för att man ska bli någon annan, utan för att man med mer mod ska kunna stå upp för den man är, stå upp för de utmaningar man har, be om hjälp, ta plats och våga leva det där livet som man faktiskt vill leva och sluta gömma sig. Det är min förhoppning med den här boken. Tack.